Jag har ju haft fördelen av att ha medel från Riksantikvarieämbetets FoU-program det senaste året tillsammans med David Ludvigsson som är en kollega för mig här på Linköpings universitet och Björn Liljeblad och Melanie Klein som jobbar på Östergötlands länsmuseum. Och projektet heter Kulturhistoriska museer, skolan och digitala läranderesurser, en förstudie. Och vi kommer att gå vidare med en längre studie, men det kommer vi ju få återkomma till lite senare. Och syftet med den här förstudien då, det var att identifiera utvecklingsområden i kulturhistoriska museers användning av digitala resurser i pedagogiska program riktade mot skolan. Och vi har haft två delar av den här förstudien och en del av den som handlar om lärare och vilka möjligheter och utmaningar de har sett. De ser, den har Björn Liljeblad redovisat i ett annat webbinarium, så den kommer jag inte alls gå in på idag, utan där får ni gå till arkivet för att hitta. Det jag kommer att prata om idag, det är en forskningsöversikt om vad det internationella forskningsläget säger om former, genomförande och utfall av pedagogiska program som innehåller digitala lärresurser på olika sätt. Och även om då museer har erbjudit digitala lärarresurser eller lärresurser de senaste 30 åren så är forskningen ganska begränsad. Och den forskningsöversikt som jag kommer redovisa idag då, den omfattar de senaste 5 åren, 2018 till 2022. Och jag gör vad jag kallar för, eller vad som kallas för en scoping review. Det vill säga att man gör ett överblick av ett forskningsfält, identifierar centrala begrepp och gränser samt urskiljer områden för framtida studier. Och det har jag inte hittat, eftersom jag har avgränsat mig till digitala lärresurser som inte är på museer, inte står i museerum, så är det ganska begränsat med vad som finns för kulturhistoriska museer och konstmuseer. Så därför så har jag också tagit med en del forskning som handlar om naturhistoriska museer och program inom naturvetenskap för att få ett lite bredare och tyngre material så. Jag har också tagit med översiktsstudier, de översiktsstudier som finns. Och då finns det en del översiktsstudier redan som handlar till exempel om distanslärande, videoprogram som har gjort, liksom, vad har hänt under det de senaste 30 åren inom den forskningen och vilka förändringar har skett i relation till covid. Det finns också rätt mycket översiktsstudier om virtual reality i museerum, brett lärande men också på nätet. Så att jag liksom för att göra den lite matigare och tjockare så har jag puffat in lite vad som för att jag vill att det ska vara en bra studie helt enkelt. Så. Och då har jag läst de här artiklarna ett antal gånger fram och tillbaka, sorterat dem i olika högar här för att få någon slags systematik i det här, och det är där ni hamnar idag då. Och då kan man säga att utvecklingen då följer en allmän trend av digital teknologi, att det började för 30 år sedan med enkla webbsända sändningar med någon väldigt basic videoteknologi, och från när museerna börjar bygga upp sina webbsidor och lägger upp pedagogiska resurser där, till när man började använda sociala medier och till de senare åren, de senaste 10 åren, där man aktivt börjar använda olika former av speldesign, virtual reality, 360 panoramer och så vidare och så vidare. Så det följer ju den utvecklingen. Det som lyfts fram av centrala forskare, det är att det som är särskilt med de här digitala lärresurserna då, det är ju den här multimodaliteten. Man kan blanda föremål, bilder av de digitala bilder, digitala fotografier, introducerade texter och videor. Och de här då, när man lägger olika medier tillsammans så stödjer det pedagogiken. Bilder är väldigt bra för lärande, menar de som programmerar för multimodaliteten. Det man också talar om, det är interaktivitet. Och de ingående resurserna eller delarna i en lärresurs då kan ha olika grad av interaktivitet. En lärresurs kan ha det också. Att klicka sig fram i egen takt genom ett frågeformulär, det kan vara en ganska låg grad av interaktivitet. Men spellogik, det blir en mycket högre grad av interaktivitet. Men det är inte så automatiskt att en hög grad av interaktivitet ger ett bättre lärande. Utan det måste ju anpassas till vad man ska lära ut, vilken åldersgrupp det är och så vidare. Och jag har försökt göra en liten modell här för hur man kan tänka
och digitala lärresurser utifrån det här materialet. Och alla artiklar eller fallstudier då, de har ju alltid en pedagogisk design som ibland är kopplad till lärandemål och ibland inte. Ibland är den liksom som en allmän resurs bara, men mer och mer till, kopplad till lärandemål. Och den här pedagogiska designen, den har naturligtvis ett innehåll och sen har den aktiviteter som elever ska göra med stöd av lärare. Och den kan vara då i olika medieformer som video, digitala 3D-bilder, lärandeplattformar, virtual reality-spel. Men de här medieformerna kräver ju en informationsarkitektur och de är då i olika utsträckning multimodala och interaktiva. Och jag har valt att jag har inte gått in så mycket när jag har när jag skriver och tänker kring det här, kring informationsarkitektur, alltså tekniska detaljer. För det, den forskningen som finns är antingen gjord av museipedagoger som beskriver pedagogiska program eller människor som arbetar med teknisk utveckling. Och den här tekniska utvecklingen är ofta publicerad i form av conference proceedings för olika så här, digital learning, den typen. Och de är liksom mycket mer tekniska, men det är inte det jag har intresserat mig för, utan det är medieformer och aktiviteter och pedagogik och olika för- och nackdelar med det då. Och sen så är det väldigt olika om de här studierna har en teori för lärande eller inte. För jag tänker att man skiljer på en teori för lärande och aktiviteter och medier som följer av den här teorin för lärande. Men de riktigt bra programmen, de knyter ihop teori, design och medieform och informationsarkitektur så att utfallet blir det bästa av just den kombinationen. Men de allra flesta då som har teori, om det nu finns, så är det olika varianter av det som kallas för konstruktivism. Att lärandet formas i ett samspel mellan individuell erfarenhet och utvecklas med läraren och de andra eleverna som stödjer lärandet genom olika aktiviteter. Och det här sker då i olika kulturella kontexter. Och där är lärarens pedagogiska stöttning genom verbal och icke-verbal guidning väldigt viktig. Och den här konstruktivismen kan liksom komma i lite olika skepnader. Det som också finns väldigt mycket av när det just gäller just digitala lärresurser, det är problembaserat lärande eller projektbaserat lärande. Det vill säga att läraren ställer eleverna inför situationer som i någon mån liknar problemlösning eller forskning. Man samlar in, analyserar ett material för att kunna besvara en frågeställning. Och det är ett undersökande arbetssätt som förekommer i många olika skolämnen, men har sitt ursprung och förknippas kanske främst med naturvetenskapliga ämnen. Men att man har det här pedagogiska designen, medieformen och teorin som en grund i det här, det är ju inte nog, eller det kräver att det finns en slags backup eller ett intresse för det här på institutionen. Nu står vi inför en stor digitaliserings- eller digitaliseringsboom med väldigt mycket stöd med europeiska resurser och nationella resurser för att detta ska hända i Sverige. Men det är inte i sig nog för att det ska bli bra museipedagogik, utan här behöver museiledningar också gå in och stötta pedagoger för att man ska kunna använda de här digitiserade föremålen eller digitisera för pedagogiska syften. Och då kan det just vara det att man tänker kring hela det här paketet med, ja, men vad behöver jag för medieform när jag lär ut det här, vilka aktiviteter ska vi designa genom en informationsarkitektur och så vidare. Så man kan lägga upp samlingar och bilder av dem online, men det här kan vara otillgängligt och svårt liksom, att använda i en lärande situation om man inte har specialister som gör pedagogiska program runt omkring det. Det finns också en rad artiklar också som lyfter fram då att en digital museipedagogik kan vara mer inkluderande och inkluderande i flera olika aspekter. Man kan nå ut i skolor som av praktiska och ekonomiska skäl inte kan ta sig till museer. Man kan anpassa interaktivitet och uppgifter till elever med särskilda kognitiva behov. Jag vet att vi i vår förstudie med lärare har, lärarna vill väldigt gärna ha läsa lätttexter. Men det kanske inte bara handlar om text, utan kanske också handlar om bilder och interaktivitet som passar personer med olika kognitiva behov.
Och att man också kan nå mål om mångfald genom att man kan forma läraktiviteter kring föremål och sociala grupper som man inte riktigt har utrymme med i de vanliga utställningarna som har ett ganska, som ofta visar så här breda historiska penseldrag eller går in på något specifikt område. Men om man kan ha digitala bilder och digitala uppgifter kring någonting så kan man välja annat än det som man vanligtvis visar. Så då kan man bredda det på det sättet. Det är ju också en slags inkludering. En stor sak, eller någonting som kommer upp i liksom många olika sammanhang i de här studierna, det är föremålsbaserat lärande. Att undervisningen eller aktiviteterna utgår från ett föremål. Och det här är en klassisk museipedagogik. Antingen det handlar om i museerum eller i museiverkstäder, att man liksom utgår från föremålen. Så. Och det kan användas då för praktiskt taget alla discipliner, det vill säga kultur- och naturhistoria, och för många åldersgrupper beroende på hur man anpassar det. Och under senare år så har den här pedagogiken då också knutits till 3D-prints av museiföremål och digitala 3D-objekt. Och det som är bra med de här 3D-objekten, dels kan man ju printa ut dem och skicka runt dem i olika klassrum i olika sammanhang. Jag ska återkomma till det. Men om man har bilder på skärmen så kan man ju vrida, vända, zooma och så vidare. Och här är det som är bra då och det som ökar kvaliteten på det föremålsbaserade lärandet i relation till digitala objekt då, det är att det är kvaliteten, att det är hög kvalitet på digitiseringen och att man också ger proveniens och biografi för de här föremålen så man kan liksom säkra varifrån de kommer, att de har en historia, man kan peka ut någonting bredare. Och det här är då centralt för engagemang, kunskap och meningsskapande. Men det som också är vikt, det kanske är största vikt när det gäller det pedagogiska, det är ju att man har aktiviteter som stödjer ett lärande då. Ofta då ett undersökningsbaserat lärande som kan integreras med skolans lärandemål och anpassas för olika åldersgruppers behov. Och Poche et al. Som är en italiensk forskare som har jobbat mycket med digital pedagogik. Hon menar att 3D-prints av arkeologiska föremål uppmuntrar elever att utforska objekt genom att observera form, skapa mening, jämföra med andra föremål och diskutera funktion. Och det kan sträcka sig från en väldigt enkel identifiering, vad är det här, till komplexa tolkningar. Om man då också lägger till metoder som visuellt tänkande och berättande så kan man också stödja elever i en slags ämnesövergripande kompetenser som kreativitet och kommunikation när man talar om de här föremålen. De kan också vara, och det är oftast så i forskningen, att föremålen är, och då är det inte föremål utan då är det naturhistoriska objekt som till exempel fossiler, kan vara en resurs för att forma ett naturvetenskapligt tänkande. Och då kan man kombinera, och det finns exempel på hur man kombinerar prints av en fossil med digitala 3D-bilder av en massa andra fossiler så att eleverna verkligen får jämföra olika sorter och tänka kring dem i relation till då ett strukturerat material som kommer från museet. Och kanske till och med en video med en expert som kommer med det här. Så att man liksom får det i olika medieformer och kan prova och se mönster och utveckla sina egna argument då i relation till föremålen. Såna här 3D-bilder eller 3D-prints, båda delarna, kan också vara del av det som, nu har jag valt att kalla det för flerformsundervisning. Blended learning heter det ofta på engelska, eller flipped learning. Ni känner ju absolut igen den här terminologin. Men man kan se att det finns flerformsundervisningar på webben. Men det finns också flerformsundervisningar som kombineras med före, under och efter ett museibesök på olika sätt i den här litteraturen jag har läst. Och att det finns många exempel då som pratar om att det då ger goda möjligheter att knyta an till mål i läroplaner. Men ett annat viktigt resultat för de här studierna, och det har jag strukit under, eller
rödmarkerat här. För att det man kan se i nästan alla studier, eller många studier, det är att de kräver ju en aktiv involvering från lärarnas sida. Det kanske inte är så att man kan räkna med att vi lägger upp ett pedagogiskt program. För att lärare vet inte alltid hur man ska översätta det till en klassrumsundervisning. Så att man måste också ge lärarna stöd till det i de här pedagogiska programmen eller lärresurserna som ligger på nätet. Så flera programmen innehåller då just det här stödet till lärarna. Dels för att introducera ett museibesök, följa upp ett museibesök genom digitala uppgifter som kan vara före och efter och inkludera det i skolans läroplansmål då. Och flera av de här aktiviteterna knyter också väldigt mycket till att eleverna ska samarbeta. Jag tänkte ge ett exempel som här. Den här bilden är från en artikel som är skriven av Lee. Hon beskriver ett flerformsprogram för lärande om en pagod utanför Seoul i Korea. Och hon trycker på betydelsen av att inkludera flera sinnen än seendet och att ge flera olika framställningsformer för elever och lärare att välja mellan. Och programmets första steg är att eleverna bygger en modell av den här pagoden i klassrummet. Sen kan man titta på den med hjälp av en AR-app. Och så kommer det fram frågor, mer fakta och så vidare om den här så att de interagerar med kunskapen om det de har byggt genom en app då. Och sen går de till Pagodmuseet och tittar på den. Och de kan också läsa, det finns också böcker och andra texter som ligger uppladdade i relation till det här. Och det här utvärderingen av det här programmet visar ju det som många studier visar, vikten av att åldersanpassa. Det var ju roligt för små barn att sitta och bygga en pagod. Men det var inte så kanske så kul för dem som gick i femman och sexan. För då tappar de intresset när det blir liksom en för barnslig aktivitet. Så, och det är väldigt många som understryker det. Att man får anpassa hela tiden för olika åldersgrupper. Och lägga på och ta bort. Och tänka vilken medieform, vilka pedagogiska aktiviteter passar vilken åldersgrupp. Det här är ett annat sånt blandad eller flerformsundervisning där en grekisk eller cyprisk forskargrupp har byggt upp en lärandeplattform kring världsarvslistade monument på Cypern där de har tagit in en massa resurser från Europeana och digitala museer och samlat på den här lärandeplattformen för att göra en massa aktiviteter för elever kring de här listade monumenten. Det finns introducerande videor som ersätter föreläsningar och frigör tid för lärarens pedagogiska stöttning av eleverna. Och det finns också pussel- och frågesporter som eleverna kan genomföra enskilt eller i grupp. Och det som var speciellt med det här programmet, det var också att de integrerar flera ämnen som arkeologi och kunskap om antiken, religion och bild i varje den här sån här lärandemodul. Och en utvärdering av den här visar då att lärarna tyckte att den här fungerade bra, men det behövdes också aktiviteter som tar upp en kritisk reflektion kring kulturarv, identitet och kulturarvs betydelse. Så en slags metakunskap om kulturarv efterfrågade de också. Den fanns inte i kunskapen om de här platserna. Och att det också behövdes ganska mycket stöd för att utveckla elevernas användning av den här. Man kan inte heller ta för givet att elever självständigt ska kunna interagera med lärandeplattformar eller digitala resurser. Även om de är digital natives så är det ju inte den här typen av material som de är natives med. Utan det här är någonting annat. Återigen, det krävs lärandestöttning. Men Koll och Koll då skriver att det här är bra med att integrera aktiviteter före och efter ett museibesök. För att det är lättare då att relatera till läroplanen igen. En tydlig processbeskrivning ger struktur till programmet. Eleverna kan gå in och välja lite aktiviteter och bli motiverade på det sättet inför museibesöket. Och sen när man följer upp museibesöket i klassrummet så konsolideras den här kunskapen.
Och ofta är det ju så att nya pedagogiska medieformer lever vidare eller använder äldre pedagogiska medieformer. Så de här flerformsprogrammen, de kan också knytas till såna här lånelådor som en del museer har skickat ut i klasser länge med repliker av museiföremål och uppgifter och så. Så att det är som en gammal form som återuppträder i ett nytt medie eller med nya medieformer. Och då kan museiföremålens repliker vara digitala 3D-prints. Men de kan också komma med videor till exempel. Och det hade man inte på den gamla tiden då. Och det är något program som beskrivs som är ett samarbete mellan en högstadieskola och ett arkeologiskt museum i USA. Då har de tagit ett redan existerande pedagogiskt program med lånelådor. Och sen har de utvecklat det tillsammans med universitets forskarstuderande i arkeologi. Och lagt till aktiviteter som är mer reflekterande, som är i relation till den absolut senaste forskningen. Och på det sättet så fördelar man ansvaret mellan personer på museet och de här arkeologistudenterna som också får ett extra plus i sin utbildning. Och man minskar trycket på museipedagogerna. Så att, samtidigt som de får lära sig något nytt, och eleverna får ju också någonting särskilt om man träffar en forskarstuderande som kan beskriva hur arkeologisk kunskap skapas. Så det kan också finnas liksom olika sätt, olika medieformer som man kombinerar, men också olika resurser som ett museum kan ta vid för att kombinera olika saker. Bara så här. Distanslärande, det vill säga videor. Antingen videor som bara visas eller videovisningar av museiutställningar eller föremål. Det är någonting som har funnits de senaste 30 åren. Och i en översikt av den här forskningen om den här asynkrona och synkrona videorna som museer har släppt under lång tid, så menar NS att det som är viktigt för att utveckla det här nu för tiden och som stärker distanslärande men också andra former av museipedagogik, det är samarbeten. Det kan vara samarbeten mellan olika museer för att nå ut bredare. Det kan vara samarbeten med universitet som kan stärka utveckling och design av både liksom olika typer av pedagogiska program. Man kan också samarbeta med teknikföretag för att få ny teknik. Och om man samarbetar med lärare så kan det vara ganska tidskrävande, men man kan också skapa en ömsesidig förståelse av olika villkoren för lärande i museer och lärande i skolan. Så det är en sak som NS lyfter fram, och Megan NS är en av de personerna som har liksom skrivit flera serier av artiklar om distanslärande med utgångspunkt av stora studier av museipedagoger i USA. Och hon menar också då att det som kan behövas, det är en ny pedagogik för videoformatet. Hur ska man fånga upp inspel och subtila reaktioner från eleverna när man har dem på Zoom eller ett annat typ av videoformat? Hur ser en sån responsiv museipedagogik ut egentligen? Och vilka kulturella kompetenser och sociopolitiska medvetenheter behöver man för att kunna fungera på liksom med en kulturellt varierad publik om de här videolektionerna nu potentiellt kan nå ut ganska brett om de är på engelska? Så där finns det, och hon menar då, Megan Ennis, att man kunde behöva titta på andra pedagogiska utvecklingar i skolan, att man kanske inte bara ska titta inom museipedagogikens fält i sig utan också vidga blicken till e-lärande i skolan. Så det är ett sätt att tänka på hur man kan utveckla museipedagogiken. Någonting som sköljer över utartiklar nu, särskilt på såna här tekniska konferenser, det är virtuella museer, 3D och speldesign. Och på engelska så kan virtuella museer vara allt ifrån multimedieresurser på museernas webbsidor eller utställningar, men till mer och mer blir specifikt webbsidor med 360-panoramor och 3D-miljöer, det vill säga datorsimulerade miljöer.
Och de här senare 3D-miljöerna kan innehålla möjlighet att observera 2D-versioner av konstverk eller att interagera med 3D-föremål i aktiviteter som stöder lärandemål. Och mer avancerade tillämpningar kan också ha datorgenererade karaktärer, antingen en avatar som är pedagog eller att eleverna går runt och möter varandra som avatarer. Och det här är ju väldigt inspirerat av speldesign. Man använder ju också spelmotorer i många fall för att generera de här 3D-simulerande miljöerna. Och översiktsartiklar de pekar då på att det här stödjer elevers engagemang och motivation när de kan stiga in i den här immersiva miljön som engagerar många sinnen. Man kan också anpassa speciellt till individens lärande genom att man samlar information. När individen är i det här spelet så kan man samla information om personen och tillämpa AI-teknik för att personalisera lärandet. Och det är ju komplext och det har ju också sina för- och nackdelar att samla data om folk på det sättet. Men det är någonting som håller på att ske nu. Och de här virtuella rekonstruktionerna, de kan ju vara tillgängliga på museer, men också via bärbara datorer, surfplattor och mobiltelefoner. Och det kan ge en känsla av förtrogenhet med kulturarvsmiljöer som man inte kan besöka eller miljöer som inte finns längre. Och immersiva spel ger ju en väldigt hög grad av interaktivitet. Men återigen då så visar fallstudier att man får vara ganska noga med vilken åldersgrupp spelet riktar sig till. Därför att olika åldersgrupper förhåller sig till spel på olika sätt. Just det här var ju en bild på ett spel som jag inte... Men ni vet, de flesta känner ju till hur den här typen av spel ser ut och hur man navigerar i dem. Pedagogiska användbarheten med de här spelen. Ja, det beror ju på hur de designas. Linda Daniela som är en lettisk eller estnisk digital pedagogikforskare. Hon har utvärderat 36 sådana här virtuella museer som är tillgängliga online. Men de är inte specifikt designade för lärande i klassrum. Och hon har använt en modell för utvärdering som har formulerats av Chris Fowler. Som också ofta citeras i de här sammanhangen. Och av de 36 virtuella museer som Daniela utvärderar är det inget som kan användas för lärande utan betydande insatser av pedagoger som stödjer eleverna genom de här tre pedagogiska stegen då, som Fowler talar om. Så att vad man säger, så hon menar då att de här museerna eller virtuella museer då, eller 360 och 3D, de har en potential först när de dels har en informationsarkitektur som stödjer lärande och elever att analysera, kontextualisera och syntetisera kunskap. Men även om de har det så krävs det betydande insatser för med en lärare som guidar eleverna, som stöttar eleverna för att använda de här om de ska vara bra för lärande då. Så i en översiktsartikel som handlar om lärande både genom virtual och augmented reality så argumenterar ett par forskare som heter... Nu ska ni inte titta på den här för jag har lagt in fel text här, utan nu lyssnar ni på mig istället och tittar inte på det där. Så menar de att de här teknologierna har en pedagogisk potential, men det återstår arbete med att utvärdera tekniken och såväl pedagogik som lärandeteknik. Virtual reality kan förstärka och förbättra existerande pedagogiska metoder, men man måste möta studenternas förväntningar och utbilda lärare. Och även om tekniken blivit betydligt billigare och lättare att implementera så finns det inga standarder som garanterar ett friktionsfritt användande. De hackar, de är svåra att ha, man måste ha en speciell datorkapacitet. De är ganska utmanande att använda. Sätter man på sig head-mounted display blir många yra. Så det behövs ganska mycket mer forskning för att designa interaktion, navigation och immersivitet för att fullt använda dem i en lärande potential. Därmed inte sagt att det finns många lösningar som fungerar väldigt bra, särskilt när det finns en lärare som, eller en pedagog som hjälper till att använda dem. Så, och det som är intressant med det här med de här Schiavarelli Area of Teacher, det är också att de pratar om att man kanske måste utveckla en ny digital pedagogik. Och det är
sak som jag kommer ta tag i senare. Men att jag tycker att det kan vara den här forskningen som finns nu, den handlar väldigt mycket om pedagogiska modeller och interaktivitet och aktiviteter. Men den handlar väldigt lite om vad gör skärmen. Alltså vad är det för, vi får en helt ny agent i den pedagogiska situationen, en skärm, tangenter, någonting som vi som både lärare och elever interagerar med. Och vad betyder det för museilärandet? Att man går från ett rum till interaktion med varandra i relation till en skärm. Så att det tycker jag är någonting som i det här forskningsfältet skulle kunna utvecklas mera. Det jag också ser och tänker, det är att man skulle behöva tänka kring digitala lärresurser som del av ekosystem. Och det här ekosystem, det finns en slags ekosystemteori för museer och museilärande. Och jag tycker att den kan liksom vara intressant att plocka in i det här sammanhanget. För jag försöker uttrycka det i den här bilden här. Att centralt så har man ett rum med elever, digitala verktyg och lärare som stöttar detta. Och då har man nya rum för lärande som också inkluderar skärmar på olika sätt. Och de här skärmarna och de här nya rummen för lärande, de knyter ju till två miljöer eller till två andra ekosystem. Och det ena är ju museerna med sina föremål och samlingar, utställningar och alla de professionella kompetenser som finns på museer. Från sakkunskap till pedagogik, till teknik och marknadsföring och kommunikation. Men den är ofta specifik för museerna. Till den andra institutionen, skolan, lärare, elever. De här tekniska och rumsliga förutsättningarna som finns i skolan som kan se väldigt olika ut på olika skolor. På en del skolor har jag och så säger jag säkert mycket nu, men att eleverna faktiskt har datorer. Man behöver inte använda sina mobiltelefoner för att gå in i ett VR-museum kanske. Eller man har stora skärmar i klassrum. Eller man har särskilda rum med stora skärmar och mycket, mycket datorer. Så det kan se väldigt, väldigt olika ut. Skolan är uppbyggd av många ämnen och områden. Den är uppbyggd av olika stadier. Det är läroplaner och lärandemål. Så alla de här sakerna ska liksom någonstans mötas. De gör ju det inom ramen för en kultur- och museipolitik och en utbildningspolitik. Så det är två politiska fält som möts här också, som styr de här två olika institutionella verksamheterna. Som var och en har sina förutsättningar och som var och en existerar i sina lokala kontexter. Och det är det som ett museiekologiskt tänkande eller ett lärandeekologiskt tänkande. Liksom de lyfter hela den här kontextuella rikedomen som finns i den här cirkeln i mitten. Och att det inte alltid är lätt att förutse hur de här olika ingångarna påverkar och vad de kan göra för att stödja. Sen tycker jag ju, som kommer från ett tidigare forskningsprojekt som handlar om vad som händer när museiresurser börjar cirkulera på nätet. Så tänker jag att man måste också tänka in att de här digitala lärarresurserna finns i ett digitalt ekosystem. Och det här digitala ekosystemet, på toppen så är det ju användare och gränssnittet som jag pratade om. Att det här behöver vi kanske titta mer på. Men så fort man börjar lägga ut lärresurser online så cirkulerar de genom den amerikanska techindustrins sammanvävda plattformar, resultatsidor och flöden. Där agensen med vad som visas på skärmen delas mellan mänsklig och maskinell kurering. Vi är människor som söker, men vi får svar i relation till ett slags en allt mer AI-styrd och maskininlärningsstyrd söklogik. Som bygger på att man skapar massa data. Så lärresurser som multipliceras online, de samlar kontinuerligt på sig nya lager av metadata. Och de dras in hela tiden i nya relationer i databaser och kunskapsgrafer. Och deras liv, liksom vårat liv online då, anpassar sig till vad Benjamin Bratton kallar för the architecture of the stack. En megastruktur av datalager organiserade i ojämlika vertikala sektioner som styrs av AI och sannolikhetsberäkningar och algoritmer. Och metadata blir ju en startpunkt här och blir alltid relaterad till den individuella personen som söker. Så att
Det är en mycket, mycket vidare ekologi som museernas digitala lärresurser förhåller sig till. Och man kan liksom styra uppmärksamheten mot den lokala ekologin runt skolan och museet. Eller så kan man styra kring den digitala ekologin. Men jag tror att man kanske måste titta på båda på något sätt. För att för mycket, ja, om man vill att det ska sprida sig. Så har jag börjat fundera kring det. Det här är någonting väldigt liksom, speciellt. Det är socialt, men det är också maskinellt på ett väldigt speciellt sätt. När man börjar tänka att saker ligger online. Så om man då ska ta några slags slutsatser från de artiklarna som ingår i studien. Då, så kan digitala lärresurser handla om allt ifrån sakkunskap om föremål och historiska kontexter. Till kunskap om att lära sig hur naturvetenskaplig och kulturhistorisk kunskap skapas. Det kan också handla om ämnesövergripande kunskap som kreativitet, kritisk reflektion och värderingar kring vad betyder kulturarv och identitet idag. Och man måste också då tänka att visuella representationer och samlingsinformation, att den är digitalt tillgänglig, det stöder i sig inte den digitala museipedagogiken, utan man behöver de här digitala lärarresurserna eller program riktade mot skolan. Och det är bra och enklare kanske att strategiskt utveckla redan existerande program. Och att man tänker samarbete när man utvecklar de här programmen. Och sen så någonting som återkommer igen och igen och igen när museipedagogiken flyttar från museernas rum till skolans rum, så är det utbildningen av lärare. Och då finns det en del EU-projekt som på olika sätt försöker gå in i lärarutbildning och skapa speciella kurser i lärarutbildningar. Och det finns ju också digitala program som inkluderar hjälp och stöd till lärare och också utbildande delar till lärare för att man ska kunna använda de här digitala programmen. Men lärare är en väldigt central komponent när man ska knyta ihop museers digitala pedagogik och kompetens med elevers digitala kulturer och kompetens, som ju inte heller ska underskattas idag.